Välkommen till Tellus. Vill du ha en förbrukning som är 50-75% lägre än Boverkets energikrav så ska du titta lite närmare på vårt system. Hjärtat i Tellus energisystem är värmepumpen Octopus Ease. Den har fått en utmärkelse Climate Solver av Världsnaturfonden och den säger rätt så mycket om dess miljö- och energibesparande egenskaper. Den är dessutom väldigt enkel. Det är en luftvattenvärmepump som helt saknar rörliga delar förutom kompressorn. Genom att kombinera Octopus Ease med en markkollektor så får man en hybridvärmepump. Med hjälp av hybriden så kan man upprätthålla en hög effekt även när det är väldigt kallt ute. En annan central del i Tellus värmesystem är energigolvet OptiHeat. Med OptiHeat så utnyttjar man betonggolvets förmåga att lagra energi. Och om man gör det så kan man få nytta av saker som omfördelning, värmebuffert och förvärmning av varmvatten. Vid ett konventionellt system så kan man behöva så mycket som 50-55 grader på vattnet när det är väldigt kallt ute. Och vid golvvärme kan man behöva 35 grader. Med Tellus energismarta värmesystem så räcker det med 25-30 grader även kallaste dagen. Att detta sparar energi är uppenbart. Förutom att vi erbjuder marknadens lägsta energiförbrukning för byggnader så är det ett väldigt hållbart system. Energigolv OptiHeat har till exempel en livslängd på minst 80 år. Och värmepump Octopus Ease utedel den har en livslängd på minst 50 år. Vi erbjuder ett komplett värmesystem, installation, energianalys, termografering, rådgivning och beräkningar. Om du vill veta mer så kontakta oss på energisystem Tellus så kommer vi berätta mer. Gå in på vår hemsida tellusenergi.se.